mamma, blir det någon jul i år? Ja, vännen, det beror lite på. Men sov nu. Vi har inte setts på snart ett år. Jag är orolig och undrar hur du mår. Du är inte längre i ditt bästa skick. Du är 70 plus med övervikt och säkert lite gitt. Tomten är i riskgrupp. Klockan två. Jag undrar så. Tomten är i riskgrupp. Tänk om han blir sjuk. Tomten är i riskgrupp och bör inte gå ut. Och mitt största hopp att tomten fått statligt stöd och antikropp. För tomten är i riskgrupp. Eller är det kanske en av dem som tidigt får vaccin och blir immun. Betyder det då allt som att tomten kommer hit och firar jul? Ho, ho, ho!